go. Let's go! Åh, oh, kolla den där getingen! Jävlar! Och kolla här då! Det är där. Jävlar! Bort från mig! Oskar, kolla på de här då! Se ju, om man kommer tillräckligt nära vattenfall så suger den ju in dig! Jag hittar en massa lik där! Åh, fy fan! Ska du komma eller? Vad fan, jag väntar ju! Dit! Alltså den suger in den! Det är typ en vägg här. Den gick så här då. Jävlar! Let's go! Jag tror vi kan bli på allt. Jävlar! Woo. Shit! Let's do this! Jävlar! Damn! Inga tjockisar här! This is my bed. Oh, hit the hoop. Hop! Ah!
Alltså, du! Vad är det här? Jag måste gömma mina grejer. Jag måste stänga min rygg alltså. Ja. Fan, inte bra. Okej, Fiona skulle aldrig klara det här. Nej, det där hade hon ju. Ja, let's go. Ja. Jävlar vad högt. Mina skor är inte bra för det här. God damn. Oh, it's slippery. Håll kollat. Alltså, det måste ha funnits en annan väg. Åh, lordy. Jag förstår inte vad de tänker på, att det är så här. Åh, du! Du drog till då. Ja, hopp, då är du upp där sen. Oh fuck. Oh, trampa i diarré. Det är det här. Aj. Fan är det där? Jävla bänk. Kurva. Oh fuck. Åh, oh, mina fötter alltså. Ah, fuck. Du doppar din tröja. Åh, dude, vad fan? God damn. Sasha! Jobbigt att gå barfota bara. Var det djupt? Nej. Oh, wow. Är det in här verkligen? What the fuck? Världens minsta spår. Ja, jag antar det. Det går som en retard. Aj. Are you trying to get the beaver falls? Yeah. I would say like 8.8 miles. No. Like 8.8. Yeah, you're not. Men jag tänker inte doppa mina, de enda skorna som jag har. Sen ska man gå tillbaka i typ 20 kilometer. Fuck that. Då offrar jag lite av min fot. Jag har ingen aning. Jag följer dig. Ja. Ja. Hi. Vad är 0.8 miles då? I kilometer? 800 meter. Boll. Det är ingenting. Oh, jag kommer sova bra i natt. Shit. Oh, load. Aj. Här blev det vassa stenar. Oh.
Alltså jag måste pissa. Vad fan? Är det det? I need to take a piss. Då kan jag pissa i vattenfallet. Ja. Halt som fan. Mysigt. Jag är törstig och kissnödig. Vilken oas. Jävlar. Här stegen man. Här också. Den här stegen är lång. Gör den? Ew! Och jävlar. Vad sägs om att ta ett dopp? Jag ska pinka bara. Nej, inte här. Där går ju folk. Här. Ja, sorry peeps, nu får ni inte kolla. Åh, fan skönt. Visst? Look at that. Nej. Åh. Flyter de inte? I got it on tape. I think you're fucked. Ramlar du in? Alla dina grejer. Det är som att gå på gympan. Fiona och Melin, ni missar fett mycket. Hoppa till nästa bara. Oh my god! Tillbaka till skogen. Så kommer det ju ta ett tag att gå tillbaka. Bara till Fiona och Melin alltså. Svårt att tro att det här var 800 meter. What the fuck? Vad är det här? Det är som Narnia. Alltså det här är farligt territory, eller terrain. Ja, och gå så här. God damn it. Jag joggar lite, why not? Vi har bara 22 km hem sen. Jag tar aldrig slut. Jävla tajta gångar.